Ja, som sagt, Evelina Grenighet heter jag och jobbar på ett företag som heter Språkkonsulterna. Så vi jobbar med eh, språk och eh, texter eh, med fokus på begripliga texter och det som kallas för klarspråk. Eh, och... idag så är jag här då för att prata om texter i just e-handelsflöden, eh, det som kallas för mikrokoppy. Oftast. Och det är de här små texterna då som finns i ett användarflöde. Jag kan börja med att säga att den här nya lagen som kommer att gälla, som Per pratade om, går förmodligen inte in på detaljer om hur du ska formulera texter i din e-handel för att det ska vara tillgängligt. Men den här standarden som Per nämnde som bygger på WCAG, där Eh, nämns flera olika texttyper som förekommer i den här typen av flöden. Så att det är en väldigt viktig del av just tillgängligheten och begripligheten. Eh, för när man jobbar då med, med det tekniska, att allting ska vara tillgängligt med olika hjälpmedel och så. Så är texterna det som eh, egentligen vägleder användaren genom det här flödet och de olika funktionerna. Så att de förstår hur de ska använda, vad de ska fylla i på olika ställen och sådär. Så det är eh, mitt perspektiv idag. Och jag vill också skicka med att komma ihåg att också jobba med texterna när ni jobbar med resten av tillgängligheten. Eh, först och främst, då, vad menar jag när jag pratar om tillgängliga texter och begripligt språk? Eh, på Språkkonsulterna så utbildar vi skribenter i textens olika nivåer. Men vi brukar i princip alltid börja med att eh, prata om textens syfte och mottagare. Alltså varför den här texten finns och vem den är till för. Eh, och då med text här så kan vi prata om allt från en hel eh, webbsida till den här lilla texten till det specifika fältet ska ha ett visst syfte som den ska uppfylla. Och ett bra sätt tycker jag att ringa in syftet med en text är att fråga sig vad det är som användaren, eller kunden i det här fallet, ska göra, tycka och veta med hjälp av den här texten. I fallet e-handel så är den här göra-punkten kanske ganska självklar. Användaren ska kunna genomföra ett köp. Det är målet med besöket och det som texterna ska leda fram till. Punkten tycka, det är, där vill vi att användaren ska tycka att det är enkelt. Eh, ju färre hinder som kunden stöter på längs vägen eh, desto större är chansen att den faktiskt genomför köpet. Eh, den är nöjdare, som flera har varit inne på redan. Eh, och kanske också kommer tillbaka en annan gång eller tipsar fler om att det här är en bra sajt. Eh, punkten veta, det handlar om vilken information som användaren behöver för att kunna genomföra det här köpet och tycka att det är enkelt. Så att det gäller att eh, kommunicera rätt information på rätt plats och också på rätt sätt. Eh, för att då guida användaren fram till det här målet. Och på alla de här tre punkterna eh, så vill jag också lyfta fram just det här att texter ska kunna läsas av alla användare. Att inte fastna i att alla läser med ögonen eller använder musen utan eh, att det ska gå att ta till sig texten på olika sätt, att kunna lyssna på den eh, och att alla då har möjlighet att eh, genomföra det här köpet, eh, tycka att det är enkelt och få den information de behöver på rätt ställe. Eh, så med de här tre sakerna i bakhuvudet så tänkte jag att vi ska gå igenom lite olika texttyper som eh, blir aktuella i e-handel eh, så ska jag ge lite tips på vad ni kan tänka på där för att formulera det utifrån de här punkterna för att det ska bli begripligt och tillgängligt. Eh, rubriker har vi först och främst. Deras roll är att tala om vad som finns på en viss sida eller ett visst avsnitt beroende på vilken nivå av rubrik vi pratar om. Och en sak att tänka på där är att nyckelordet för det innehållet som finns under ska finnas med i rubriken. Och med nyckelord menar jag det viktigaste ordet eh, eller frasen för det som finns på sidan. Så är det till exempel en sida om en särskild produkt bör produktens namn finnas med i rubriken. Eh, och det får gärna stå tidigt också. Eh, eller allra först egentligen. Så att det går snabbt för användaren att se vad den kan förvänta sig hitta på den här sidan. Var också konkret och tydlig när du formulerar en rubrik. Hellre än att börja eh, ja, men leka med ord och försöka vara lite rolig. Eh, ut, utan att vara rak på sak och konkretisera eh, blir i regel mer eh, tydligt eh, och tillgängligt för då ja, vet användaren direkt vad den får. Eh, det är också bra att hålla rubriker lagom långa. Eh, vi brukar ofta rekommendera 5-10 ord. Men det beror också lite på vad det är för typ av sida. Det kan räcka med färre i vissa fall. Och jag tänker just när vi pratar om e-handel så är det ganska vanligt att det handlar om färre ord när det till exempel är kategorisidor eller produktsidor. För då skulle det kunna se ut så här Om vi har ett exempel att jag driver en e-handel där jag säljer ljus i olika former. Då kanske jag har en kategori som heter blockljus. Det kan egentligen räcka för rubrik på just den sidan. För det, eh, det ringar in just vad som finns på den sidan. Och då när vi går in på produktsidorna sen. Eh, varje enskild produktsida behöver ha en rubrik som ringer in. Vad är det unika med just den här sidan? Eh, här kanske det är att eh, mina ljus har olika färger och olika mått. Då kanske det är det som är det viktiga som framgår där. Eh, på mer informativa sidor Eh, kanske med köpinformation. Eh, så kan rubrikerna behöva se lite annorlunda ut. Men det är fortfarande samma principer som gäller. Så att en sida om retur och återbetalning skulle kunna ha den rubriken. Eh, men det kan också vara aktuellt att formulera rubrikerna som frågor som användaren kan tänkas ha. Och då eh, svara på de frågorna i brödtexten. Så det är lite olika former av rubriker som man kan använda. Men de här eh, principerna skulle jag säga kommer man väldigt långt med. Men tänka just då, vad, vad är det som speglar vad som finns på sidan och vad behöver användaren veta? Eh, nästa texttyp eh, kallas för etiketter eller ledtexter. Och det är de texter som finns vid olika element som användarna ska interagera med. Det kan vara ett inmatningsfält där jag ska skriva in någonting. Det kan vara kryssrutor. Det kan vara listor med valmöjligheter där jag ska välja mellan olika alternativ. Och så. Även där är mitt råd att hålla det kort och konkret. Och I det här fallet kan det egentligen allra oftast räcka med ett ord. Bara liksom att det nödvändiga framgår. Men jag vill också eh, poängtera att det är viktigt att det nödvändiga faktiskt framgår då i den korta ledtexten. Eh, ett exempel här. Eh, om jag eh, ombeds att fylla i eh, mitt namn i ett fält. Det låter ganska enkelt. Men hur vet jag som användare om det är hela mitt namn som menas här eller om ba bara mitt förnamn. Så då kan det behövas preciseras lite till för och efternamn om det är båda dem. Så det är ett exempel på att Hålla det kort men ändå se till att allt det nödvändiga framgår. I ledtexten kan det också behöva framgå om jag ska skriva i något särskilt format. Till exempel mobilnummer eller personnummer är ett vanligt exempel här. Att jag kanske inte kan skriva det hur jag vill utan det behöver vara 12 siffror. Då kan det framgå i ledtexten så hjälper vi användaren långt. Eh, och också om det finns fält som är obligatoriska och fält som är valfria så behöver det också framgå på något sätt. Eh, och Ett sätt att göra det på är att skriva till exempel valfri inom parentes i ledtexten. Eh, ser jag är det ganska vanligt. Det finns också symboler att använda men då måste det framgå någonstans också vad den symbolen betyder. Och Om man lyssnar på texten också så är det inte helt självklart att det framgår alltid. Så att Tänk på att det ska framgå för alla användare. Eh, och finns det olika svarsalternativ så tänk på att formulera dem konsekvent. Eh, och Också i jakande form. Och med det menar jag att istället för att eh, ha den här varianten. Att skicka mig inte fler nyhetsbrev. Och så ska jag klicka i där. Det, det är lite svårt att säga vad som egentligen händer när jag klickar i. Utan det är betydligt mer rakt på sak om det står i den här formen. Ja, jag vill ta del av nyhetsbrev. Och då är det också att jag har inget förvalt som jag måste liksom välja bort eh, som användare utan jag får aktivt välja vad jag vill ha istället. Eh. Sen har vi en texttyp som eh, Martin var inne på här innan fikat. Eh, länktexter och knapptexter framförallt. Eh, de är jätteviktiga i den här typen av flöde för det är där som kunden ska klicka för att utföra en handling. Så här är det mycket fokus på det här görat som vi pratade om tidigare. Eh, och mitt främsta tips för de här typen av texter är att tala om vad som händer när användaren klickar. Och det lättaste sättet att göra det på är att använda verb i uppmaningsform. Alltså rakt ut tala om vad det är som användaren gör genom att klicka på knappen. Eh, här har jag tre exempel på knappar varav en ni känner igen. Eh, den första säger OK. Den knapptexten säger väldigt lite om vad som händer när jag klickar där. Även om det skulle vara lite kontext runt omkring så eh, får jag väldigt lite information. Eh, och jag, jag förväntas läsa just runt omkring eh, för att förstå någonting av vad jag kan förvänta mig. Eh, köp är bättre. Det är ett verb, den säger rakt ut att jag gör någonting. Men i det här fallet undrar inte jag om lägg i varukorgen egentligen speglar bättre vad det är som händer när jag klickar där. För om vi tänker att jag köper någonting i en fysisk butik så har jag redan betalat den när jag säger att jag har köpt den. Så att just den här köpformuleringen är väldigt vanlig i olika e-handlar. Men lägg i varukorgen kanske egentligen bättre speglar vad jag gör i just det steget där den knappen brukar finnas. Och så sen när jag går vidare till kassan så kommer jag till betala. Så det är någonting att fundera på hur, hur konkret eh, som är bra att vara. Och det tänker jag att ja, konkret är alltid bättre. Sen har vi också textalternativ, eller alttext som det kallas. Som Per också eh, var inne på tidigare. Eh, och det är alltså en, en text som ersätter bilder eller olika grafiska element eh, för den som kanske lyssnar på texten eller tar till sig den på något annat sätt. Eh, än att, ja, som inte ser bilden. Eh, och textalternativets eh, poäng är att förmedla samma budskap som bilden har i sitt sammanhang. Så det kan se lite olika ut beroende på vad det är för bild och vad just bildens syfte är. Eh, I fallet e handel tänker jag att produktbilder är väldigt relevant. Eh, och där om du ska eh, omvandla det som bilden förmedlar till text så är frågan vad skiljer den, just den här produkten från andra produkter. Vad är det den som ser bilden ska få ut av att se bilden och förmedla samma sak då i texten eh, för den som lyssnar. Eh, knappar kan också ibland vara i bildformat och då ska de också ha textalternativ. Och där är det funktionen för knappen som behöver framgå. Eh, hur den ser ut är sällan det relevanta. Eh, här har jag ett exempel. Eh, oftast så används symbolen som ser ut som ett hjärta eh, för att markera olika favoriter i webbshoppar och så. Eh, och att då ha textalternativet hjärta är inte särskilt hjälpsamt för den som lyssnar igenom sidan. Jag vet inte vad som händer när jag klickar på den här. Men om det står mina favoriter istället eller om det är det jag hör. Ja men då vet jag att klickar jag här så kan jag se favoriter som jag har sparat. Så då säger det betydligt mer om funktionen. Eh, så Nu har jag pratat om några av de här små texterna. Eller mikrotexterna som vi också kan kalla dem. Eh, men ibland kan det också behövas lite mer beskrivande texter för att vägleda användaren framåt. Eh, så de vill jag också lyfta lite extra. Eh, och då är det fokus på det här veta av de här tre punkterna vi pratar om. Eh, så fundera på vad användaren behöver veta i olika steg i flödet. Till exempel innan de går in i köpet. Eh, kan det vara bra att förvarna om någonting som de kan behöva fylla i? Är eh, det någon information som de behöver hämta som de kan, kanske inte har nära till hands? I en sak. Eh, om någonting har blivit fel, som också Per var inne på förut, eh, då behöver jag som användare få veta eh, både vad som har blivit fel, eh, var det har blivit fel, att det framgår både visuellt och på andra sätt, eh, och hur jag ska göra istället. Så här är ett exempel på ett fält för personnummer. Eh, där det både markeras med färg och en symbol eh, men också eh, text som jag förmodar då läses upp också för den som inte läser med ögonen. Eh, där det står att du har inte angivit ett korrekt personnummer eh, och att jag ska ange mitt tolvsiffriga personnummer istället. Då vet jag hur jag ska åtgärda det här felet. Eh, glöm inte heller att ta hand om kunden efter köpet. För även då eh, finns det ju faktiskt information som behöver förmedlas. Kanske om leverans. Vart ska jag hämta eh, det jag har beställt? Eh, och hur? Där kommer den. Eh, här har jag valt ett eh, exempel från när jag bokar tågresor. Så brukar jag få ett mejl. Där det står tack för din bokning. Dina biljetter kommer till din e-post inom 15 minuter. Och nu är det ju inte särskilt lång leveranstid på den här. Då, men jag tycker ändå det är väldigt skönt att få den här bekräftelsen. att jag kommer att få den på min mail och jag vet när den kommer så jag behöver inte få panik om jag inte har fått min biljett på en gång. Så glöm inte den biten också att den här köpprocessen är faktiskt inte slut när köpet är genomfört utan det finns även steg efter det. Så, det var en väldigt kort introduktion till hur ni kan tänka om texter i e-handel och förhoppningsvis så har ni fått med er ett tänk och också lite konkreta exempel. Så för att kort sammanfatta. Jobba med språket och texterna tidigt. För det är en viktig del i tillgängligheten. Håll det kort, konkret och kärnfullt. Funkar i, i princip alla texttyper, skulle jag säga. Använd verb när användarna ska göra något för att göra det så tydligt som möjligt. Och håll det konsekvent i ordval och ton så att du håller det begripligt och användaren känner sig trygg. Tackar jag så mycket för mig.